fjällvärlden öster om Trondheim. När Karl XII tågade mot Fredriksten nere i söder bröt en annan svensk armé in i Norge här uppe. Den leddes av Carl Gustav Armfelt och meningen var att han skulle inta Trondheim. Det lyckades inte av flera skäl och trupperna drogs tillbaka hit. Och det var här Armfelt en vecka före jul 1718 fick underrättelsen att Karl XII stupat och order att dra sig tillbaka in i Jämtland. Det var här i Tydal, nära den jämtländska gränsen, som Armfelts karoliner påbörjade sin marsch tillbaka till Sverige efter Karl XII:s död. Armfelt själv hade sitt högkvarter i Gammelgården bakom mig här. Den är renoverad idag så annorlunda ut på Armfelts tid. Men härifrån bröt han och karolinerna upp på nyårsnatten 1718 i månsken och i mycket stark kyla. Flera av karolinerna hade redan dykat under och förfrusit sig innan marschen påbörjades. Det här var andra gången som en karolinsk armé drabbades av mycket sträng kyla. Första gången var i Ukraina vid jultiden 1708 då det var så kallt att fåglarna föll döda ner från skyn, berättar flera av dagbokskrivarna. Men det var inte kylan i sig som blev det stora problemet under återmarschen till Sverige, utan det var den snöstorm som karolinerna råkade ut för redan dagen därpå, alltså nyårsdagen 1719. Till en början var det alldeles vindstilla över fjällen öster om Tydal, där Armfelts trupper drog österut i långa kolonner. Men vid middagstid började det blåsa upp och vid tretiden var vinden på väg mot orkan. Armfelt släppte den kvinnliga norska gisslan han hade med sig och det lyckades ta sig tillbaka till Tydal. Dit tog sig också de svenska eftertrupperna som han vände i tid och söka skydd. Men alla de andra fick övernatta ute på fjället. Nu var det inte fråga om ordnad reträtt längre. Det var en fråga om att överleva. Det var vid Essansjön som karolinerna slog läger den första natten efter snöstormen. Det fanns ingenting uppe på fjället att elda med, så man fick bryta loss gevärskolvar och ta trävirket ur slädarna. Men eldarna kunde inte hålla på ända till gryningen. När marschen skulle fortsättas nästa dag, berättar fältprästen Nils Igman, så befanns ungefär 100 karoliner vara ihjälfrusna. Somliga stod tätt tillsammans, skriver han, liksom levande, men när man stötte på dem föll de ner till marken såsom stoder. Det var den 3 januari 1719 som de första karolinerna kom till Handöl i Jämtland. Då hade ungefär 3 000 man frusit ihjäl på fjället. Det var en veritabel dödsmarsch.